Okej, här står vi mitt i Jordbro. Här stod Lundaskolan tidigare. Och där ser vi nu att det har uppstått lite byggnadsförberedelser. Och då representerar ju vi Östersjöregionen urfolksförening. Och vi har ju tänkt att bygga här urfolkshögskola. Och det finns inte ett enda sån i Sverige. Och vi har ju berättat till kommunen, skickat in brev och pratat med kommunens diverse representanter att vi ska bygga här urfolks folkhögskola, och där på andra sidan vägen vi ska bygga ett stämpel också. För det finns inte ett enda urfolkstämpel i hela Sverige. Och här i Jordbro, som är en av de största kultplatserna i Skandinavien, har vi tänkt oss att få urfolkstempel och folkhögskola. Så vi hoppas att Sveriges statsmakt och kommunerna hjälper oss med den här driften. Och vi hoppas att de här byggnationen, anordningarna, är inte tänkta för flyktingmodulerna som har ju kommunen tagit beslut om att bygga. Så koncernen Haninge kommun, som egentligen är en koncern och inte riktigt folkrepresentant, har tagit ett beslut som inte överensstämmer med urfolksföreningens beslut att vi ska bygga folkhögskola här och ett tempel där. Så låt gudarna vara med oss. Och här har vi ju Leif, som också vill säga några ord om detta. Jag säger några ord om detta. Ja, nej, men det är precis som Konna of Gotland säger. Och det företag som agerar som folkrepresentanter, men som inte agerar utifrån folkets auktoritet, måste naturligtvis lyda folkets beslut. Ja, och det tror jag att de kommer att göra också. För nu är det nya tider, det är kärlekstider. Det är kärleksordning som vi har proklamerat. Och krigsekonomi, makterna ger sig nu. Om och gudarna vara med oss. Må det bli så.